Visste du att du kan laga ett läppstift som har gått av? Ta läppstiftet, skruva upp fullt möjliga, sätt fast det och sen värmer du under så att det verkligen smälter ihop. När det är klart så lägger du in det i frysen och imorgon så är det precis som nytt igen.